Jo klippskanalen! Vi kommer köra 10 stycken PlayPix lite här fort och lägga ut dem och se vad vi får i dem här. Sen ska vi öppna Twitch Prime Pack och... Harry Maguire! Och sen... ja, eh, oh, vi kommer kolla vad vi kan få här lite fort, alright? Så vi kommer öppna dem och se vad vi får. Kom igen, vi kan få lite Road to the Finals. Road to the Finals? okej, okay, never mind. Eh, kan du inte önska en... Nej, jag kan ta önskad låt här. Nej, nej, nej. Kolla min profilbild. Inte just nu, vi streamar. Vi streamar just nu, ni som kommer... Ah! Oh! Man. Oh my god. Ursäkta mig. Eh, I alla fall. Eh, vi fortsätter här. Vi har kär. Vi kär i dig. Romero. Kan vi få något mer? De här... Eh, kom igen man. 83. Okej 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 vi tar den, vi tar den, vi tar den. Bra fader, Nej det där, det där Romero kortet ser fett bra ut. Jag ska inte ljuga alltså. Håller inte med mig chatten? En... Tycker inte det där Romero kortet ser fett ut? Såg du sitter matchen? Jag såg, jag såg, jag såg. Jag såg den. Vad har vi här? Ariola, vi har Sania, okej, okay, okej, okay, okej. Okay. Har vi något mer här? Yay, kom igen. Yay. Man spelar i Tottenham. Jo, jo, vem fan bryr sig? Oh, nice walkout. Dude, jag har alltid gillat Romero sen han spelade i Atalanta Han var beast i Atalanta. Vad har vi här? Åh! Oh, vi fick en! Let's go! Ali Let's go! Vi tar den. Bang! Hur mycket för? 70k ah. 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 kanske. Good for the... Roligt kort kanske. Och Luis Alberto avslutar vi där på. Alright, vänta, lämna inte videon än för vi ska öppna ett Twitch Prime paket. Så yes, låt oss öppna den nu och eh, hoppas på att vi kan få något fett i den här. Lycka till Mr Bobben. Eh, det är inte vad vi får i den, det är vad vi får i den egentligen. Det handlar inte om vad vi får i den, men det handlar om vad vi får i den. Förstår ni vad jag menar? Så... Det där gills inte nu. Det som gills är i den. så ni? Kolla nu. Det här jag menar. Exakt, det var de här jag menar. Vad får vi? Oh my god man, what the fuck är det här? What the fuck? är som walkout bara. Låt oss ställa på en walkout. Oh, what the fuck?